Det här är faktiskt den enda intervjun, om man kallar det. Det här är ju podd, men vi har ju slutat göra intervjuer. Ja, vi har det. Det här är exklusivt. Varför är det för att vi tycker om er? Med Sveriges mest virala band. Ni är de enda som någonsin har suttit på någonstans och sagt att vi är bättre än vad vi blir, liksom, vad säger man? Vad folk säger om oss. Att vi säger att ni underskattar det. Snälla, kan jag och Johan bara så här inte nämnas vid samma tillfälle igen? Men sen så lyssnade jag på låten och tyckte den var rolig ju. Ja, den är skitbra. Jag tycker den är jätterolig. Ja. Alltså, de har ju humor. Verkligen. Ja. Jag tycker de är underskattade som fan. Det tycker jag också. Humormässigt. Mm. Du Alice sitter och bröder nästor här. Vad är det? Jag bara, jag är så kränkt. Jag tycker inte att de är underskattade som fan. Nej, okej. Okay. Någonstans. Jag tar tillbaka det. Jag vill komma tillbaka. Ja, ni sa det en gång. Vadå? Det finns väl fler som säger det? Det har vi inte aldrig hört förut. Liksom. Men vad är det som gör att... Vilka är det som har sagt tvärtom då, menar ni? Ja, men just tv och sånt. Blir alltid förminskade så här. Sedda som... larv, istället för att som folk som har växt upp med oss, eller som er som har haft koll på oss hela vägen, så här, ni vet ju vad vi är på något sätt bland folk. Det är ingen som tycker att vi, ja, det kanske är några, men det är liksom en konstig bild av oss bland de äldre som typ tror att, de fattar inte vad vi är. Och så kommer vi dit och tänker de typ så här, vänta, är de här typ som en barnack nu, eller vi blev så här nominerade till, det var väl snällt så här, men typ humorgalan, så här, barnpris, så här. Och så var det ett klipp. Bästa när barn satt och kollade. Det är klippet var fan pin. Ni vet vårat intro kan vi klippa vi in sjunger. Videon vi sjunger. Introt. Ja. Vi så här, där driver vi så här med MeToo och så här, typ skivbolagsbossar som är kvar i det gamla. Vi är till och med klädda som så här 80-tals gubbar. Det är jävligt roligt. Kostymerna luktade gammalt. Ja, alltså det var så här genomarbetat och genomtänkt intro. Man får tycka vad man vill. Man kanske inte tycker att det var så här, wow, vad bra det där var, men så var det liksom ett klipp. Det de här gamla då gör av det. Det är att, okej, okay, för vi gör ju det är ju det vi driver med. Gamla som tror att man ska flossa och sånt. Och bara, vi säger till och med i klippet, ni har ju barnfans, säger de här bossarna. Och så tar de det klippet framför en barnpublik med ett inslag när barn sitter och dör av skratt för att vi larvar oss för barnen. Clowner för barnen. Är det året? Hörrni, grabbar! Få in den här! För det gillar kidsen. Ni har ju barnfärd. Vad är den heter den här? Fuck you. Fuck you modem. För de fattar det ju inte. Ja, men det är uttryckt som att det där var, vi sådär skojar vi. Det är seriöst. Det här tycker vi jättekul. Alltså, det skämtet är att vi inte tycker det. Ja. De klippte bort era reaktioner när ni sitter vansett rummet. Ja, det är också. Men det var bara klippet när vi var clowner. Och så barn som bara... Och barn, jag hatar barn. Men vad? Jag fick precis en dotter. Och jag ska framföra det till henne. Nej, men det där är liksom, det där är verkligen så här hur man framställer oss i de här programmen.